Halalid eller Halalid? Ja, om du har tåg eller buss med Skånetrafiken så känner du säkert till rösten som hjälper resenärerna och berättar vilken nästa hållplats är. Men det är inte alla som uppskattar den. Lars-Olle Löfstedt har haft kontakt med Skånetrafiken. Han menar att hållplatserna uttalas fel. Under fredagen hoppade vi på tvåans buss och tog en liten sväng med Lars-Olle. Ja, det var ju alldeles skallet det där. Halalid, det ska heta Halalid. Det händer att vi får in klagomål. Och vi gör uppdateringar med jämna mellanrum några gånger om året. Och då rättar vi även sånt som kan ha blivit fel i uttalet. Rösten till bussarna och tågen hanteras inte av Skånetrafiken utan av ett utomstående bolag. Skånetrafiken gör en beställning och för sedan detta in i fordonens system. Nästa, Kopparmöleplatsen. Ja, det är ju alldeles galet. Det ska heta Kopparmöleplatsen. Det har legat en kopparmöla här en gång. Och inte säger man Kopparmöla. Kopparmöleplatsen heter det. Jag tror vi sa från början Kopparmöleplatsen. Och så kom det in att det borde heta Kopparmöleplatsen. Så det var på det hållet. Och sen var det tyst ett tag. Men sen kom det in klagomål på att vi borde ändra tillbaka som det var från början. Så att även dialektalt kan det vara dialektala skillnader tydligen. Det kan tyckas vara lite småttigheter, men vad ska en pensionär tänka på? Nästa, Konserthuset. Ja, men det var ju riktigt. Man kunde kanske vänta sig Konserthuset. Det är en mission jag har. Jag hoppas att jag hinner uppleva den här förändringen på bussarna innan jag är färdig med mitt liv och levande här. Nästa,